Hej, välkommen till konsert idag. Det är första konsert till festivalen Ljud och Ljud 2020. Jag heter Mia och jag är med i produktionsgruppen för Ljud och Ljud. Så jag vill bara säga varmt välkommen till er som är här i salen och varmt välkommen till dig som sitter hemifrån. Vi ska idag lyssna på Henning och Jon och Edvin som ska spela för oss. Det kändes lite konstigt att skulle ha konsert utan så många i salen, men vi har ju streaming och om du vill veta mer om festivalen, då kan du titta på kmh.se eller på Facebook eller Instagram. Där har vi också mycket informationer om våra konserter resten av veckan här. Ja, det är det som jag vill säga. Så välkomna och njut konserten. Tack! Hello, my name is Eric, and I'm the concert host for this show that we're about to see. And I'm also here to inform you if there is an alarm in the building. We have exit doors at the back, green lit, so exit that way. Other than that, I just want to also say welcome to the audience in here and at home. So have a good one. Thank you.
Tack så mycket. Det var Edvin på trummor, Edvin Fridolfsson. Och Jon Henrikson på bas. Stora applåd. Det var ett litet experiment, lite löst. Några lösa skissar från min sida. I tre delar. Så kul att ni kom hit och lyssnade. Och kul att ni som lyssnade där hemma också gjorde det. Tack så mycket.